samma ton, samma toppen som vi hade som vändpunkt I melodin var. Och den gången får man få lov att... Det finns så otroligt många fantastiska musikverk I den klassiska musikens världen som bara väntar på att bli uppdagade. Här är det snur för efter detta så sker det inte några mer nya stora händelser. Vi snur, vi vänder näsen hemover igen. Som lyttelos så loser publikum genom slike musikverk och diskuterar erfaringen av musiken samman med det så att man får mer ut av själva konsertupplevelsen efterpå. Det är många måter att lyssna till musik på. Det är inte säkert att alla får en upplevelse av musiken första gången de hör på den. Andedrett I musiken, det har jag aldrig tänkt på för. Kjempebra. Väldigt gøy. Jag tror att för en person som inte är vant med att lyssna till klassisk musik så är det väldigt nyttigt att få såna cues. Det ger ett nytt perspektiv på det att lyssna. Grejen är att uppdaga mer, erfara mer, føle mer, reflektera mer. Over det vi hører. Det målet.